Jeppes vlogg. Kolla varje avsnitt. Så jävla gött att ni får vara med. Trogen följare. Ja, alla borde följa verkligen. Ja, helt rätt. Idag ska vi bli rejält trötta. Mellanmjölk. Kanske lite stark mjölk. Vi får se. Den där Viktor är ju med så att det blir mellanmjölk varenda dag då. Exakt. Hur känns det Viktor? Oh. Nu är jävla så vi kör hårt. Nej, hårt idag. Inga avverkan. Gött. Oj. Vi ska ju som sagt köra en tävling på söndag som vi ska reka banan ett varv här nu vid Arginegin, tror jag det heter. Så vi ska väl köra ett varv där, 40 km mäter den och tippa på att det kommer ta ungefär 2 timmar. Det kommer bli ett tufft race, eller på racet så kommer det nog gå fortare. Förra året så körde den på 1,5 timme ungefär ish. Nu kör vi! Pissepaus, kört första backen, går bra nu, Berkan spänner sig. A few moments later. Uppe för andra backen och kört halva varvet ish ungefär. Ganska tuff klättring, tog ja, typ 20 minuter, runt 350 watt i snitt eller något sånt där. Så det var ganska tufft, men kolla in utsikten här. Wow. Alltså det är ju magisk utsikt här uppe. Helt sjukt. Nu ska jag möta upp de andra två.
Vad gör du mannen? Nej, men jag ska byta slang. Har du varit för tung på räva? Nej, men alltså, jag ville bara byta slang. Jaha, ja, just det, den har gjort sin livstid liksom. Ja, den byttes ju förra veckan så ja. Måste jag byta igen. Tredje punkan. Ja, det känns bra att inte vara den första som punkar i alla fall. Och ändå kör du fan full gung. Skönt att det inte blev uppe bland jätten i alla fall. Får öka lite, Victor. Vi har slut på vatten. Slut. One eternity later. Inget fel på utsikten i alla fall. Paus. Känns bra. Helt slut. Är du stark? Ja, det är gött. Så, vi har precis stannat och fikat och nu är vi på väg hem. Jag har kört den här mountainbikebanan som tog cirka 2 timmar. Sjukt jobbig. Jag tror det var ungefär 1000 höjdmeter. Riktigt tufft kommer det bli på söndag när vi ska köra ett race där. Måste jag gasa på så jag kommer ikapp grabbarna. Vi ses hemma. Så, då är vi tillbaks hemma igen efter en grym runda idag. Vi har varit och testat banan som vi ska köra på söndag. Alltså jag, Fredrik och Victor ska köra en tävling på söndag här i Arginegin kommer den att gå. Så idag har vi varit där och testat banan och man kan säga att den är minst sagt jobbig. Alltså det är lite skillnad på banorna här och hemma. Här är det väl mer liksom bara upp och ner och mycket sten och bröt. Jobbiga backar, det är varmt, alltså allt är bara jobbigt. Så det ska bli intressant, det kommer bli årets första tävling för mig. Kanske inte egentligen någon tävling som jag prioriterar i och med att jag kommer ha en träningsvecka med ungefär 27 timmar i benen innan den här tävlingen. Så vi får se lite hur jag svarar. Det kommer som sagt bli ett tufft race, det kommer vara varmt, det kommer vara många med, många starka, så ja, det får gå som det går. Jag ser det som en del i träningen och det ska bli kul att tävla och känna på formen. Så hittills med dagens pass som vi kör idag så har vi kört 18 timmar på 4 dagar. Det har gått ganska så bra. Jag kraschade dock igår, drog en kull i en nedförsbacke. Bara det var en massa stenar och grejer så slog i höften och armbågen ganska ordentligt. Kan dock cykla men gör lite ont att gå och sådär. Jag tror inte att det är farligt men ja, det är sjukt irriterande i alla fall. Annars har det gått bra. Dagens runda och tävlingen vi ska köra på söndag. Den är 36 km lång och ungefär 1000 höjdmeter enligt vad det står på hemsidan. Jag kan faktiskt inte se här hur mycket vi har kört idag men det borde vara någonstans runt 1000. Ja, man kan säga att den börjar med en uppförsbacke i asfalt och sen går det över till grus. Den här backen är ganska så tuff. Den tog oss 12 minuter och 46 sekunder idag och då hade jag 320 watt i snitt. Så på tävlingen har jag sett, eller jag har sett på Strava att vissa har kört den på 8 minuter så att det kommer gå hårt. Sedan går det nerför, bomba på, stenar, allt möjligt bös. Så det gäller att inte punka bort sig här. Och sen kommer det en lång jädra uppförsbacke igen som tog oss 1 timme att köra. Så det är ganska mycket uppför kan man säga. Det går lite nerför emellanåt också. Men högsta punkten ligger ungefär på 500-600 höjdmeter upp. Eller 500-600 meter över havet. Det kommer att bli tufft. Och sen avslutar det med en nedförsbacke bestående av sten. Genom en jättemörk bro typ. Eller en jättemörk tunnel som vi körde igenom. Man såg ingenting. Totalt livsfarligt. Det hade varit grymt att ha en lampa där, men det hade man ju tyvärr inte. Jag undrar om de kommer lysa upp den på tävlingen. Tror inte det. Vi får se. Men det kommer bli ett tufft race, en jobbig bana. Och förra året så var vinnartiden runt ungefär 1,5 timme tror jag. Så vi får se lite hur det går. Och till något annat, jag har fått lite frågor om SRAM AXS-gruppen. Vad jag tycker om den, alltså trådlösa växlar. Och jag tror jag kommer göra en video om det faktiskt. Där jag diskuterar lite fördelar och nackdelar mot mekaniska vanliga växlar och elväxlar. Jag kan säga snabbt att jag gillar de trådlösa växlarna. Men jag kommer inte riktigt överens med handtaget, alltså växlingshandtaget. Så jag ska göra en lite mera in-depth video om det.
Så om ni är intresserade av sånt så får ni jättegärna prenumerera på min kanal. Och nästa video kommer att vara ifrån tävlingen. Så se till att prenumerera om ni inte redan gör det. Och för att hjälpa mig att nå 1000 följare. Det är sjukt nära nu. Jag är någonstans 950. Så prenumerera om ni gillar cykelrelaterat. Och för att hjälpa mig så kommer ni också få se mer videos som den här. Nu ska jag gå ner till poolen, ta en bärs, käka någonting och softa resten av dagen. Så vi ses. Hej!